Ja, god kvöld, så är vi efter dörsta och vi är ju än och i fjällapratikna. Och det som vi skulle göra kvöld det är att vi stäcker här för först vid fjällapratikna och vänder kanske efter till henne en affär men i halvtiden av paus att det blir sista affär. Det som vi har varit i Jökman och fjällapratikna det är Matteus 5 och vi har Jökman-Gynge verserna från vers 8 och till och vi vers 20, eller vi kunde säga till 26. Och det som särskilt har livet i hjärta till er, jag har tagit en för fyr, och till er är sådja sälnar, sådja han vägen som ger oss till lucka och till glädj. Det är det som är livet i hjärta. Och så kan jag alltid vänta efter till dessa ting, men jag har alltid stäckat här. Så nästa fyr, så får jag innan några andra ävner, och ett ävne som jag har tagit syndrom till er, som jag har haft lörelsen, som inte har tagit in än, Nekastan, ta öjtur gudlös. Kvät gudlös. Men fyra runda av, ta som vi hava veri jöknu till nu. Titta av vi hava se fra vers kapitel 5 och vers 3 och till och vi 16. Här hava vi faktiskt se sälenar. Vi hava se tan vegin som höjla i anten löjer av människa som ger av människa blivit frälst och kommer att känna här Jesus Kristus till ett han behöver in till glädje, till lucka, till nöktsemi och allt det som är här i. Så igen har vi sett i vers 16 och till och vid 20 här för vi in och har sett och vust att Jesus visar oss hans hållning till lövna. Han är inte kommit att ta lövna vust. Och så igen, som jag sin vers syndrom jag har sagt det som Jesus såg er, har vi kommit från vers 21 ut efter så är det inte det här att Jesus fyr in och att han, man kan säga, börjar på något spild och något. Nej, slett inte. Jesus fyr in här från vers 21 och faktiskt resten av prätikerna fyr han in och visar till skojv och rättvisna. Vi tar så oss inte om att vi tar en böjna linja, att linjalen kan vara skojv, träckas som att du hör en skojva linjal, så nyttar du inte, så fast inte en böjna linja. Men det som Jesus vill göra här är att han vill ratta det uppåt. Han vill ratta hese här linjalen uppåt tja de skriftlärde och farsierna så tar väl att kunna sucha det som Herren Jesus har gjort. Eller det som han säger. Och då är det att vi skulle bara lycka läsa, man kan säga, jag vill läsa på dessa verserna ur Matteus kapitel 5 och vers 21. Och vi läser till vers 26. Jag kommer bara att jag kan gänga det första verset och hittar lycka efter några verser här. Här ständer. Tid av hårst sagt var vi henne gamla. Matteus 5, 21. Du måste inte dräpa, och han du dräper ska vara säker för dömen. Men jag säger till kunna kvart han som utan grund är ytterligare i bråersyn ska vara säker för dömen. Han som säger i bråersyn, räka, ska vara säker för rana. Och han som säger daretun ska vara säker till eld helvedes. Om det här kommer ihåg, tar du bäst fram gavetunna av altaren, att bråertun har också mötet här. Lät ha gavetunna litja framför altaren och fär över fyrst samt vid bråertun. Kom så och ber fram gavetunna. För tjöter till semjo vid mötparstun, medan du ännerst av vännen vid honom. Så inte mötparstun lät till domaren i händer, och domaren lät till tänaren i händer. Och du är sätter i fängehus. Sannolikt säger det, du ska inte släppa ut förrän du har gått det sista öra. Så det som vi suttit här på en titta är att Jesus är kommit in och han nu, och han har vurst, han rattar vägen till sälen, och så säger han i vers 20. Du säger till honom, rättvist tycker inte mäter en rättvist sina skrifter och farsierar att komma till alls inte i rujt i himmelrujt. Så vi skulle sucha nu att Jesus som så börjar inte på något spilde något. Men han fyr nu in och han ändå mal till honom är att få då skrifter då och ödla människor att de verkligen kunna bliva fattig i anta. Att de verkligen kunna sucha sina förtappt och stå och sitt hjälparslösa. Och då är det Jesus fyr in här och vill lägga bönar och mäst till. Och här är det flera faktiskt säger, ja men det som Jesus gör här till det. Han kommer vid en nödjare lov. Då han säger, som vi tar lyse, men tid har varit sagt, vär vi honom gamla, du måste inte dräpa, och han du dräper, ska vara säker för dömen. Men så säger Jesus, men jag säger tycko. Alltså vi öron och öron, det visar sig kanske som att Jesus inte är öjngör vid de skriftlärde farsierna, ett som onkel annar har sagt, att han inte är öjngör vid lovene. Men det Jesus säger, är att till det har hörst
sagt vid dem gamla. Så citerar han inte lovna. Vi har inte flera dömer här Jesus för in och citerar lovna att han säger skriften och så framvägs. Men här är det att Jesus inte är emot lovna, inte emot gamla testamentet, inte tusen ständer gamla testamentet. Men det som är sagt vid dem gamla, det är alltså att det är den traditionen som tar har lagt och på att träat. Jödan har hört det som man kallar Talmud. Tals att det var en kommentarer som var lagt om man av sålösning att de inte skulle bråda lovna. Och vi är gärna att det här höddar lagt på att träet och tidigt äv och imens ting som i östning lyka har varit i mitt annat att du ska älska nästa tog men du ska häta fudgjinda tog. Det säger lovna inte. Så äv tog att det har lagt dessa ting att träet i dessa traditioner så höddar just lovgods till man kan säga lovna sätta henne ut av kraft. Och tar du just dessa lovna sådana som tar sjolver kunde nå upp till det och klara att halta den. Det var bara det utvårstes av lovna. Det var inte antan i lovna. Tar du till det med landa, du måste inte drepa. Så hittar du där, ja men vi har omgående drip. Vi har omgående drip. Men troblöjtjum Jesus är han. Som Jesus ösne vursur. Och tog sig han ösne. Men jag säger till honom. Och han strammar han upp och säger till inte bara drepa, jag stinga en man nyer. Men att drepa är ösne som man säger här 22. Men jag säger till honom kvart han och i åttan grund är ytterlig vid bråersjön. Alltså, jag var ytterlig vid bråersjön. Jag kjälta han ut, jag spittla han ut och annat tydligt. Det är samma som att drepa. Det är det som Jesus visar här på ett. Nu, det är troligt att jag tar emot. Så det vill säga, det som händer till att de skriftade farsierna, det är att loven som skulle åpenbära Gud och Guds heilalöga, hon blev ett mål i sig själv. Du tar stå och själv att vi ser sötta, vi tar vår omgående drip. Och du vet att vi inte gjort handling. Ja, men en och kvar, det är flest då, hvis vi tänker i färgen, kunde säga, ja, men jag har ju aldrig drivit näkran, alltså handling. Och det rörde en egen människa, och östens kunde skriva under på att jag säger, ja, men jag vill hellre omgående driv i hår. Men det som Jesus ger här och visar dem, det är att tid har att inte andan ur lovande, det är bara tid så det är utvarsnes, så det är som såst som täller. Och tog jag av det drivet, det är alltså att tid har uppnått några egna rättvisa så att tid klarar att göra det som tid klarar och bestämda rättvisa. Men att det var loven, inte given, hon var inte given på andra maten. Då Jesus säger med landa i Matteus 5 och vers 19, där säger han detta. Han säger således, tog ut ur hjärtan hon kommer ringar huxander, mantrap, hår, silöse, stultor, ränkor vittnesborror, spottan. Hetta är det här som ger människa orönt. Men att äta vid oaskan honton ger icke människa orönt. Det vill säga, det som Jesus vill göra och visa till det här att människa är icke orönt till att det kommer utifrån och avskar mig till att synda. Nej, säger Jesus, till ur hjärtan kommer ringar huxaner. Här kommer stilös, här kommer stultor, här kommer spottan. Allt detta här är ui människan. Det vill säga loven som säger du måste inte drepa. Du måste inte kalla budget eller bror en dara. Och du måste inte spittla folk ut. Då är det inte fullständiga vurst. Så det är bara värt att utvarsdes. Det här är så själva du visar. Att du kunde inte sucha att hjärta att jag tar med skit. Du menar inte att Jesus är vi att stramma det här upp. Det är vi att säga till folk. Ja men, helt ärligt. Har du drivet? Nej. Okej. Har du spilt när han är ut? Har du tagit sig ringt om folk? Har du när han är huxa och i hovahöjmen om? Fantasera att det är kinsliga vi när kona? Då är det de flesta folkna. Inte kunna vara så tja. Det vill säga, så hessa spurningar, det vill säga anden i lovene ska till för att avslöra människa kvar det är. Men det tar bara att det utvarstes. Ja, men så så suttjar du, så kan du suttja rättvisen. Och ett sånt troplöjtjnösen som vi har det. Med landa, kunde vi säga hettar, att Jesus, han vill gärna visa tajmon att han är syntare. Ty, Jesus får inte bara in och säga, vet att det kvart är vi fyrtjöra tikkun. Ty, Jesus vill ösen visa tajmon att det är näka som det välja skulle fyrtjövast fyra. Och fra att det här var syntet jag kan löjde. Ty, säger Paulus till dem hettar. Han säger så här, när du sätter något nytt, kapitel 20, vers 4. Han säger,
vopnene vi vil berjast vi jo ikkje av holdene, men full av kraft for god. Så sier han, til at brauta nyer herverskje, tar vi brauta nyer hoksenarbygningar og alt høgt, som røyser seg imot kunnskapen om god, og teka hverje hoksan til fenga under lydene fyrir Kristus her. Legg mest til hva Paulus sier, her tåser han godt nok om falsklærer eller lilærer, men det er samme prinsippet. Jesus må fyrst færre inn og brauta tar egn og sjølrattvise nyer. Han må fyrst vise tøymon at tid hava ikkje oppnått disse rattvise. Nå, henda rattvise er ikkje gau nok så tykkon, og ta hun skramplar, og ta hun fyrnyer, da tar sutje hettar. Ta det veldig at hun kunne sutje som er fortapt, så Jesus må fyrst brauta hese her skaiv og lærerna nyer, som tar skriftlard og farsierne høttu, er videre rattviser, tog vi bare hava det utvarses. Nei, Jesus teker andan inn og sier, hek her, tid hava brått i Guds lov, nu skal jeg utleggja henne fyrir dekom. Ta at huksa, ta at kalla brauren, at heta brauersøyn, ta er at drepa. Og det er som han gjerna vil vise okkon her, ui hesten her, fjallarbrætning og fram etter, og han får vise öll tar av gudstyrskan egalt. Og tog er det han sier, men jeg sier tikkun, altså vi ørnåren, jeg ikke øynjer vi utleggingsna av lovene som tilkommer vi. Jeg aksepterer lovene, men ikke utleggingsna. Og tog er det øysen i endan av fjallarbrætningen. Her leser vi dette, at folk ikke blir offer av Jesus, hvor? Til det stendet så løs i kapittel 6, i Matteus, og vers 28, her stendet, da Jesus var livet å tale hese år, var folk ikke offer av lærer hans her. Hvor? Toi, han lærte deg som øyn og vald hei, og ikke som mine skriftlar du tar. Du sier at du skriftlar du, undervust du, tala og pratika og, så vil du da sagt meg hva så løs der, Gemaliel sier så og så, tar sitera og hva en annan og tar stør, men Jesus kjemna banan sier, men jeg sier tikkun, så han viser bøyna ved myndelag her, at han kjemna inn. Og vi har sier at jeg sier tikkun, så avskriver han øysen, alla torra tradisjon, allt det som han er. Jesus sier, nei, det er ikke det som gjør dere øvrøen, at vi etter vi øvvasker av en hånd. Det var Israel med ni som drøtte. Nei, det er alltid utvarstes. Vi må inn og ta innvarstes. Og det her trobeløgjen er tja menneskene, og det her menneskene virkelig er blitt, kan man sige. Mennesker ser ikke syna for tapt og støv. Nå, så kan dere sige, ja, men hvor sier Jesus så, i vers 20, då jag säger till honom, rättvåsen tycker inte mätare än rättvåsen skriftlar och farsier och kommer alls inte i rujtje himmelrujtjes. Kvöj kommer Jesus inte in och tåsar vid troblagan som den vanliga mäaren hever. Kvöj sätter han för skriftlar då haxt. Jag har sagt, då följstöder den äkars som kommer till himmels eller i rujtje himmelrujtjes så är det farsier eller skriftlar. Men det är inte bara tog. Då vi kunde hålla till att, ja men det är inte så relevant för oss. Kvöj. Tui, tar skriftlardo og farsierne, tarjer og deir vid dinosaurer og kunne valda. Nei, det er nemlig her vi fra skoiv. Tui, det er rett, vi hever ikke bøkstavelja skriftlardar og farsierar som hun tøyde av Jesar døven. Men trobløysen er hesen til som Jesus vøyt. At henda rettvøysen som menneska hever i for gode, det er ikke bare tar skriftlard og farsierne som har trobløy av oss nere. Ødel menneska har trobløy av oss nere. Tui, så sier jeg, ja, men vil du så si at det er at føringer øsne er å farsiere? Absolutt. Ødel mennesker er jo født inn i hendene høymen som farsiere. Hva mener vi? Vi er jo egoister, og vi vil jeg verja okkara. Man kan si, vi vil jeg verja det som vi har gjort rett. Vi har øyelig rikt vi er at innrømme feil. Så tar skriftlær da, tar kundu omgang til innrømme som feil, ta rakta tar ikkje, du tar seg av vid av hilde lovna ber utvarstis, og tar var ikkje bekymra i fyre til som var innvarstis, etla at huksa. Og det er her som trobløysen er. Og tog sier Jesus og Østen hettar, han setter det fram, og så skal det komme atter til okkon i det. Og tog er det Jesus og Østen viser okkon, hva er det gale vi hisar rattvist? Hva er det gale vi hisar rattvist som sier, du måst ikkje drepa, du måst ikkje stjæla, du måst ikkje drive hår, altså det er bare handling som skal over, ikkje huksa. Trobløysen er han, at menneska kan leva upp til hattar. Hattar ger ongan fata kan i anda, tvärstrymme ut. Och tog vise Jesus östen flörestan, mittel anna, vi lukkas
åtjan, här fram in och han visar okkom kvärt är så färligt vis rättvisen som du har häva. Du är faktiskt loven som god är i givet som skulle visa dem att du har förtappt, att du har säkert. Du har det tidigare till sin och du har blivit rättvistgörd. Du har rättvistgörd sig själva vid du i loven. Och det som är möjligen att du skulle bli fatrak i andra gör du dig stolt där. Så det vill säga traditionen och den maten som du har utläggat loven på blev den största avgoda diskan. Du har varit här längt, längt väck från god. Och Jesus säger dig själv. Visst är det lömmes. Och Lukas Lukas 18 och vers 19. Här tar Jesus ett lycknelse fram. Han säger således. Lukas 18 och vers 19. Han, alltså Jesus, säger ösen i hetta lycknelse vid näkrar som lito av sig självar. Jag tar vår rättvåse och vann vid du hinne. Och till er sälja farsierna och då skrifflar han över er. Det tar för över det sådja någon nere. Och så tar han lycknelse. Så säger han. Farsiaren stod fyrir sig själva. Det var vers 11. Lukas 18, 11. Farsiaren stod fyrir sig själva. Nu är det farsiare mest är en som skiner sig ut. Eller separerar sig fra. Så här säger Jesus på en av en. Det är inte tillfälligt att han tar rätt i lukkelsen. Han säger farsiaren stod fyrir sig själva. Ingen annan nådde in här. Inte en gång god. Du han var så nöjd över sig själva. Han stod här. Han var fullständiga fyrir sig själva. Och så säger han, vad gör jag om han? Atre vers 11. Farsiaren stod fyrir sig själva. Och han bär så. Lägg mest till hos han blir. God, jag tar inte det här. Att jag är inte som andra människor. Så tar han några dömer. Ransmän. Orättvis. Hårkattlar. Ettla tar som hesen, tottlar. Pojkar är tottlar, så står ångsten här i och vers 12. Jag faste tvärför om vikna. Jag lät det tutsint av alla intök om ögonen. Så du? Det är gärna. Nu kan jag lära dig det. Är det en godstyrskan? Nej, det är inte en godstyrskan. Lägg mest till så ofta han säger Jag tar inte här att jag är inte som andra människor. Ransmän, orättvist. Hårkattlar, ettla, som hesen tottlar. Jag faste tvärför om vikna. Jag lät det tutsint av intök om ögonen. Här sa du, hendan tulltjengen av lovene sette et mot e og i hasat. Tal sier at jeg tar blir større, tar blir lytter opp. Sa du, god, jeg slett ikke vi og gissen her. Tu i trobeløs, ta tar sjå et lovbrott, ja, så brest du lovene. Altså, du brest ikke lovene til at, ok, nu har du brått det, du driper menneska som er skapte gods bøylete, og du bryter faktisk, og du bryter nekka som god du gjørs. Nei, du bryter lovene. Loven var blivit en mal i sig själv och det var omkant i enda mal i loven. Och loven gör det där själv att visa så tar inte hade bruk för det gode. Så tar helt och tar vår så när men tar stå längt bort kan man säga från Guds tjänarhållning. Och det är det som är troplöjtjen vid loven. Ta i hon vid utlätt skajf. Ta i hon skajva för att han är loven. Ta för att vi långt bort från gode att vi blir själv att visa. God inte har fått samband vid sin syndare. Och här så jag vet, här är absolut inte något samband. Nej, han ständer bara här och fortäller gode. Och så fantastisk han är. Det är alltså god mycket större, men han är blivit större. Och hette det här som Jesus är emot det. Vi tar er utlädning. Till loven var given som jag har sagt attra och attra. Loven skulle göra där fatak i anta. Tog var det att det inte var fatak i anta. Tog hungrar och tister där, inte ett rättvise. Tog det att du funnit henne och sig själv i egna styrkje. Och det är allvarsamt. Och medalja allvarsamt. Men tottlaren, lägg mest till månen här. Tottlaren, vers 13. Tottlaren stod längt bort. Och vill inte så mycket som lite upp ej och så in i mån i himlen. Men slå sig för bröstet och säger. God, vi är mer syndare naivor. Sär du? Väldigt emot. Han hickar inte en gång. Han hickar nio. Han slår sig på bröstet och säger. God, vi är mer syndare naivor. Jesus säger. Hesen för rättsstörder efter det hus. Men hin är inte farsiaren. Sagt grun? Du farsiaren. Han har inte blivit fattig i andra. Släck inte. Han var själv rättvis. Men lägg mig till vad han säger här. Han säger. Tottlaren för rättsstörder har ju mått ett hus. Grun? Tui. Han bär om nöje. Tui han var fattig i andra.
Tog er det han kommer inn, og han ser dette, etter en brøyting for en fram, han kan si, Gud, du gjørst et versk i hans liv. Da en person kommer her til, han sier, Gud, vi mer synder i nøyver. Da kan du være viser ui, ta i høyla i anden, og åpenbære henne hvor Herren Jesus, eller hvor god det at han er høyla over, og han vil se sånne synd, han blir en fatark i anden. Tog er dette øysen et versk til Gud, og tog er det at Jesus fyr inn her, og vil utlegge loven, og stramme henne ut sånn, at mennesker vil ha kunnet suttje som fortapte støv. Nå er det til spørningen som vi blir av i. Ja, men dette er det skriftene for skjer. Jeg heter Trobløgjen i følgende. Jeg vet at han kan si akkur. Jeg er farsierne ikke deir, ute deg vi dinosaurerne til dem, akkur som dinosaurerne. Nei, det er der ikke. Det er ikke deg ute deg. Det er stadvæk til ute deg. Det er at det nå. Jesus fyrir inn og viser til er ikke bare handlingen, men det er tanken, bare til at du kattler til en brøver, man kan si at du sier at brøver, at du heter brøver til en. Det er halskøft. Legg meg ikke til på at Johannes sier, og i 1. Johannes er bra 3.15, her sentur, hvert han, og i heter brøversøen, mandrapar, og til vit at ønske mandrapar hever ævet løy veran du sier. Så sier Gud lovene. Han sier at det at du heter en annan, det er det samme som å drepe han, fra hans rasjoner hatene. Nå er det til spørningen. Hvis du vet takk et eksperiment, og du først spyrir alle føringer, og du spyrir flere føringer, så sier vi han, du, du en mordare? Du en mandrapare? Du en sivløsingur? En horkatlur? Du en tjauur? Så vil han absolutt si, nei, det er ikke. Men hvis du vil si av igjen, har du nærkene til hætta nærkene? Så sier han, ja, det har vi igjen. Ja, men hva er det så ut, så er det en manndrapare? Ho, nei, det har vi ikke si. Jeg er ikke en manndrapare. Så er du bare på en av et troplegg. Etter akkurat han sier, da skriftler du var bare nek mer ekstrem og farsierende. Men falske som lever, det er akkurat samme troplegg. Hvis du fyrt inn i sin båskap med syen før, hva skal du være manndrapare, og tog jo du bråte lovene, bare du hætar, bare du spiller et annet menneske, så er du manndrapare. Ja, men så, det vil jeg folk absolutt ikke akseptere. Så sier du videre atter, vi du samme troplegg som tar skriftlar du farsierende. Tog seter han tar som modell. Han viser det, vi sier det så klart, og så tar det, men de vanlige mennesker som ikke er så religiøse som tar, er akkurat samme troplegg. Mennesker vil være seg selv. Mennesker vil gjøre nek for å si, er ikke en mordar, jeg omgående driver, jeg er alt av felsen ved trygg. Tog det øyne okkar oppgave, er færre inn og vise og utlegge Guds rettvise, hva Gud krever, hva Gud ser tingene, så mennesker vil jeg kunne suttje sånne fortapte støv. Og til at jeg vil jeg suttje sånne fortapte støv, ta det at jeg bøtja seg for Guds rettvise, og til å råpe etter 24. Hvor det sånne mennesker som ikke vil jeg bøyde av, ta vi det evangelisere? Du folk evangelisere bare sier, kom, trykk på Jesus, han gjør deg fri, han gjør deg glede, han gjør deg hettar, han gjør deg hattar. Gud krever ønske av synderen. Men legg mest til, Jesus gjør akkurat over det. Han sier at det krever ultimativt opp. Fyr av menneska skal suttja at det hever en veldigant troplaga. Fyr av menneska skal suttja at det er bruk for en omvending. Fyr av menneska skal bli fatak i anda. Akkurat som tottlaren, slå oss over brøst og sier, vær mer syndar i naiver. Ta vi gjer hettar, ta vil høyla i anden, løya deg inn. Ta i versgods brygge i tørra løy. Måtte god være hjalt okkon, og i hessom samfunnet som er livet. Jeg vet at det er ikke latt at hos om jeg sitt ingen. Ikke latt at hos og synd. Tog vi sig Jesus bär hej till oss av fyrtjöving så är han aldrig mer krossfäster. Jesus blev krossfäster kvöj tog han fäkt och skriftlärde och farsierna att följa sig som syndare som tar du bruk för god och som god man kan säga dömde tar. Tog är det att tar det vill du dräpa. Men en uppmuntring är att sucha. Jesus sa var rätt här. Ta vi läsa några av skötterna. Ta sucha vid vid apostelsövel och en hopp av prästerna. Skriftlar du farsierne, var blivit trunnig løytner. Kvui, tui man hei vust dem av tunna fortapte støv. Og til æsne okkar oppgjør, evangeliet byrjar vi a vysa menneskjon at de har bruk, de har brått rattvise gods, de har bort rattvise gods, de har brått gods lov, og de har suttja sånne fortapte støv. Ta det at hala i andet, han vysa dem til, så vysa han dem æsne ut av krossen. Læt okkom byrjene være trofest. Hver stu som lustar, hei du sæt denne fortapte støv. Du en manndrapare, etla røyne til Østen er rett og styrer deg selv. Og måtte god være hjelp av kompære. Vi prøver å takke dere for denne nøye. Vi takker dere for at
Vi har ordet som viser okken av det. Takk til for at Jesus er ærligere. Vi takk til for at Bibelen er den øyneste bådskapet vårt land. At Jesus Kristus kjøkken Bibelen er den øyneste personen som virkelig har vært 100% ærligere. Og har vurs meg for det er. Jeg tar takk til enn vi har fyrt. Og send denne vetring i middel av folk og akkurat kjøfer. Læt folk velge denne. Så det velge å kunne suttje hvordan lengt ut over dere som synder av fær. Og så gjerne suttje hvordan underfått leien er. Og fyrtjøringen og bjergjøringen og frelsen som Kristus gjør og fær. Det blir vi til nærlig om. Og i Jesu navn. Amen. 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 Amen.